Sveriges mångfacetterade föreningsliv utgör en grundstomme i samhällsbygget. Friluftslivsorganisationer, idrottsrörelsen, kulturföreningar med fler bidrar alla till att skapa förutsättningar för inte minst barn och ungdomar att ägna sig åt att odla egna intressen. Och på köpet ges en demokratisk fostran, social samvaro, möten mellan människor. Och det som gör allt det här möjligt är förstås all den ideella arbetstid som ledare och funktionärer inom föreningarna lägger ner. Det går knappast att överskatta värdet på all den ideella arbetstid som läggs ner i Sveriges alla föreningar. Samtidigt har föreningarna kostnader för lokaler, för material och så vidare. Och därför behövs också ett föreningsbidrag. Men jag törs påstå att det inte finns någon annan budgetpost där vi får lika stor utväxling, får lika mycket verksamhet för de resurser som sätts in. Trots det så dyker det med jämna mellanrum upp debatter kring att avskaffa föreningsbidragen. Senaste raden var för någon månad sedan när vi kunde höra en före detta ordförande för Liberala ungdomsförbundet hävda att allt föreningsbidrag borde dras in. Utifrån en argumentation att om nu föreningarna gör så stor samhällsnytta borde man väl också ekonomiskt kunna stå på egna ben. Lyckligtvis har inte den typen av argument förts fram i debatten här i kammaren idag. Istället förs en debatt kring problematiken med de föreningar som inte lever upp till det så kallade demokratikriteriet. Och självklart är det så att föreningar som inte respekterar alla människors lika värde, föreningar där hat, retorik florerar, inte ska ges bidrag. Deras verksamhet strider ju mot själva principerna för varför vi vill ge föreningsbidrag. MUCF, Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, har agerat resolut här när man i höstas beslutade att inte bevilja bidrag till bland annat SDU. Så beträffande de bidrag som MUCF hanterar tycks lagstiftningen fungera som det är tänkt. Vad gäller trosamfund är fallet inte riktigt så. Därför har regeringen tillsatt en utredning som tittar på frågan. Tittar på hur vi kan skärpa lagstiftningen, skärpa kriterierna för bidrag till trosamfunden. Trots det vill några partier nu rikta särskilt tillkännagivande till regeringen att göra det som regeringen redan har gjort. Kallas att slå in öppna dörrar. Istället för att ägna politisk kraft åt att slå in öppna dörrar är det bättre att lyfta frågor som vi faktiskt måste lägga mer politiskt arbete på. Och en sån fråga är, som också flera har lyft i debatten här idag, situationen för barn och ungdomar med funktionsnedsättningar. Vi vet att i åldersspannet 7-16 år så deltar varannat barn i någon form av regelbunden idrottsaktivitet. Men för barn och ungdomar i samma åldersgrupp med funktionsnedsättningar så är det bara 4-5%. Här har differensen visar ju att det finns stora strukturella problem. Stora strukturella problem som måste arbetas bort. Och därför är det viktigt att regeringen fortsätter föra en dialog med idrottsrörelsen så att idrottsrörelsen kan bredda verksamheten, faktiskt ge möjligheter, förutsättningar för alla barn oavsett funktionsnedsättningar att delta i idrottsverksamhet. Bifall till kulturutskottets betänkande. Tack för det. Då är nästa talare Saila Quicklund.